jag heter Ida och det här är min ledarhund som jag har haft i 7 år. Hon är alltid med mig, till exempel när jag går på teater, film, bio, alla kulturella evenemang. Nu har det ju börjat komma med syntolkning, vilket är fantastiskt bra för mig som har en grav synnedsättning. Att kunna delta på samma, lika villkor som människor som ser. Men för mig är det också ett hinder ibland att jag använder ledarhund. Eftersom att jag inte alltid blir insläppt på teatern eller bion eller vad det nu handlar om. Så att det finns många aspekter med det här att saker ska vara tillgängliga. Syntolkning är fantastiskt. Men det gäller också att jag som ledarhundsförare får komma in för att ens kunna ta del av syntolkningen.